Hej och välkommen till Felix recenserar, och det blir dags för avsnitt 5 av Mysteriet på Greveholm, Grevens återkomst. Spöket Chan sitter och läser en bok om fäktning när plötsligt... Nej! You done goofed, julkalender! You done real goofed! 5 sekunder in i avsnittet och det slänger den här jävla kameldyngan rätt i våra ansikten! Även om pappan inte kan se spöket så borde han ju se boken flyga runt i rummet hur jävla tydligt som helst. Hur fan kan han ställa sig på spökets knä utan att upptäcka att han svävar 20 cm ovanför fåtöljen? Och dessutom, Sean slänger boken i golvet. Hur i helvete kunde pappan missa att boken flöt fritt i luften och sen ramlade ner på golvet? Alltså, hur? Okej, jag får nu spara lite energi till resten av avsnittet. Men fuck you, julkalender. Fuck you. Pappan börjar läsa i Seans fäktningsbok och när resten av familjen kommer hem från tapetaffären har han redan hunnit bli värsta Zorro i lusekofta. Ta emot! Imponerande! Wow! Jag var ironisk, Benny. Är det här mammas nya tapet? Ja, jag tror inte hon vill att du ska dela den. Så nu måste han dölja att han förstör tapeterna för Kiki. Cute, dumknasiga och pisstråkiga undanflykter. Frans har följt med Saga hem för att jobba på deras grupparbete. Wow, vilket slott. Det ser ut som något jag har sett på bio. Det ser ut som det där som gått på tv någon gång. Greven på Mysterieholmen eller något sånt där. Kan inte ni hjälpa mig och Stig att tapetsera idag? Nej, vi ska en uppsats om 1700-talet. Ni kan väl skriva om tapeter, va? Istället, det är ju jätteintressant. Jag svarar med att Kiki är den typen av person som har tapetmuseet i Köpenhamn högst upp på sin bucketlist. Jag har varit där och tro mig, det är precis lika tråkigt som det låter. Ibland kan det vara apjobbig. Det är lugnt. Min mamma är likadan. Fast tvärtom. Alltså inte alls likadan. De går till köket och börjar jobba på sitt skolarbete. Ska vi skriva om Jonas Ahlströmer? Han införde potatisen i Sverige. Är det verkligen intressant? Vadå? Gillar du inte potatis? Det där är lätt den bästa repliken hittills. Jo, det är väl okej. Men jag föredrar lussebullar. Du kan inte jämföra två helt olika sorters mat. Nej mamma, jag vill nog inte ha potatis idag. Kan vi inte ha lussebullar till kalopsen istället? Det här var kul. Lyssna. Attentatet mot konungen skedde under en maskeradbal. Ankarström drog fram en pistol och sköt. Han säger, det här var kul. Och sen börjar han berätta om mordet på Gustav III. Hur fan tror han att hon ska reagera egentligen? Blir han mördad? Fan vad knasigt. Fransk är först en kille som har huvudet bland molnen. Men ibland känns han lite väl avlägsen. Såg du? Jag såg ett övernaturligt fenomen. Men jag bryr mig inte. Det är för fan som att han håller på att somna. Är du rädd att möta ett riktigt spöke? Fast han har ju redan sett lussebullen flyga runt i luften. Är du nu redo att se det du redan har sett? En gång till, fast lite mindre imponerande. Nej men hej! Vill du ha den? Den är stenhård! Shit, spöket tryckte in en kaka i munnen på mig. Men jag bryr mig inte. Eftersom Staffan levde under 1700-talet så tycker de att han är den perfekta källan till deras arbete om Gustav III. Samtidigt ska föräldrarna börja tapetsera över sprickan i väggen. Men om det skulle saknas en rulle, då är det bara att vi köper den till, va? Nej, jag fick de sista. Yes. Yes, nu kommer den här situationen kunna leda till lite knas. De börjar tapetsera. Men för fan, varför gick han rätt in bakom tapeten? Det hade ju varit hur lätt som helst att undvika. Han kunde bara gått bakom pappan istället. Har inte du spacklat här? Det är världens bula. Det kan vara kackerlacko. Använd era jävla ögon och titta på det där. Det kan inte vara fucking kackerlacko som har orsakat det. Snälla fucking någon, han borde ju känna att det är en människa han slår på. Sean lyckas fly med tapeten in i köket där ungarna sitter och jobbar. Och nu helt plötsligt kan de se honom. Men varför kunde inte föräldrarna se honom innan då? Och varför har inte föräldrarna reagerat på den främmande mansrösten som pratar med deras barn? Köket ligger ju precis intill vardagsrummet. Fick vi se i avsnitt 1. Så de borde ju höra det. Alltså jag pallar inte det här. Fuck you julkalender. Under tiden hänger Benny med sin enda vän ökenrottan. Det här börjar fan bli lite sorgligt alltså. Hur kan du springa så länge? Du var ju sjuk nyss. Go hard or go home, bitch! Benny misstänker att det fanns någonting i hålet i väggen som gjorde så att Peggy frisnade till så snabbt. Han går dit för att undersöka. Det där var en syn som jag aldrig trodde att jag skulle få se. Vad fan är det han håller på med? Tror han att ljuset kommer stanna där inne om man kollar snabbt nog? Han kollar in i hålet men ser ingenting. Och sen går han därifrån igen. 5 minuter senare kommer han dit igen och gör ett hål till. Och när han tittar in så är avsnittet slut. Det är för fan exakt samma slut som i avsnitt 2. Det räcker med foreshadowing nu. Vi fattar att det finns någonting bakom den här väggen.
Jaja, vi ses imorgon med ett nytt avsnitt och då kommer ni bland annat få se spökena utmana ungarna på spökboll och pappan kommer sluta en bärande vägg. Missa inte det! Vadå? Helt bortåt, bara, gillar inte du potatis? Vad, jag stirrar ut i tomt. Vadå, gillar inte du potatis? Som att han pratar med någon, vi vet inte om att de blir samma rum. Nej.